Starlex. Sista matchen för dagen. Kom igen Mats! Kom Mats! En gång till! Kom igen, kom igen! Hade Mats ingen respekt! Det är fri! Mats! Kan du Mats? Kom igen Mats! Kämpa nu Mats! Du är starkare Mats! Hoppa in i drängen. Kämpa nu Mats, andas! Lugn och fin Mats, meteorisk, meteorisk! Bra Mats! Min Mats, min reaktion. Kämpa nu Mats. Andas. Vi har aldrig trött Mats. Jag har ett tempo. Kom in Mats, stressa. Bria med er, Andrea. Stressa Mats. Jag har tempo Mats. Kom in. Kämpa nu Mats. Så har jag biljetter, kom igen. Kom igen Mats. Kom igen Mats. Kom igen Mats. Aggressiv nu. Aggressiv Mats. Kom igen. Tajt! Går runt andra benet! Följ med han! Kom igen, klittra Mats! Var är jobbarna med benen? Andas Mats! Kom igen Mats! Kom igen Mats! Det är bra! Kämpa nu! Kom igen upp man! Kom igen Mats, spela han! Kom igen Mats, öka tempo! Visa med högra handen. Kom igen Mats, nu kämpar vi. Kom igen man. Fast i gav. Kom igen. Kämpa nu Mats. Nytt jobbet Mats, kom igen. Kom igen Mats. Tiden rinner ut. Backa inte, gå åt sidan. Backa inte. Kom igen, hoppa, sluta. Kör i tempo! Bra, bro! Kom igen, klättra. Kom igen, Mats! Kämpa nu! Kom igen, Mats, slip skit nu. Kom igen, Mats! En minut, kom igen, Mats! Kom igen! Ta av nu, Mats! En jävla Mats! Kämpa nu! Larmen är din, kom igen! Kom igen, Mats! Visa vad svårt du har. Kom igen. Kom igen, man. Mats. Jag kan skriva. Kom igen, Mats. Mats. Kom igen, Mats. Kom igen, Mats. Kom igen, Mats. Kom igen, Mats. Upp den rumpan. Kom igen. Ut. Sätt den nu, man. Sätt den här. Kom igen nu. Ja, det är synd. Öppna en gång. Kom igen, öppna en gång. Precis, jaga. Hoppa armen. Bra försök, Mats. Kom igen. In mellan benen. Kom igen, Mats. Bra. Thank you.